Tjena, här är Timmy Karl Bertilsson, 1995. Yes. Gör min egen YouTube-vlogg-kanal, Sjuki och Sofia. Just det. Mm. Idag är tisdag, just det. Datum med andra juli, om idag, just det. Mm. Men jag har missat om måndags vlogg då. Ja, det är det är för att jag måste säga om idag istället. Ja. Nu ska jag fixa en två stycken vloggar kanalen. Ja, och det är den första vloggen är på i måndags. Just det. Den första vloggen är på måndags. Det var välkommen till första juli på i måndags. Det var det. Mm. Det var jättebra om det idag. Mm. Och till den här vloggen, det är tisdag idag, men så blir det att det är 2 juli om det. Ja, just det, om det. Jag har varit till gymmet, det var det, just det, och det tränade. Och nu är riktigt miss det här riktigt semestervideo kanal idag. Och just det, då jag ska inte jobba om 5 veckor. Nej, och det är med 5 bara 5 veckor. Jag var hemma i 5 veckor juli och augusti också. Ja, den 5 augusti då börjar jag jobba då. Ja, det är jättebra för det. Ja. Bara det kan jag säga om den här kanalen. Ja, det vill säga, om ni vill, prenumerera fort som jag kan på min nya mobil, just det. Ja, iPhone 14 Pro Max, just det. Ja, om det. Och ett till, klicka alla länkar, just det. Och ett till, skriv bara snälla saker varandra om mig och Nils och min fru i Karin, just det. Ja, bara det sån det snälla saker då varandra då. Ja, då måste ni att skriva om då måste ni att göra det om acceptera det och skriv bara om kärlek i jobb. Det är bara i jobb kärlek. Ni kan skriva om mig och min tjej om i kör då. Ja, det är bra. Mm. Så blir det att det är bara så
så kan inte bara telefonen hela tiden så. Då måste man kan träffas också hela tiden. Ja, det kan inte bara så här om jag nu så. Jag måste träffa om män som har fru och man. Det, ja. Här på sommaren. Ja, du måste det snälla. Snälla med frun, Karin. Jag måste kan träffa också. Det kan inte bara stanna med hemma vilka som man vill så här. Är det? Du måste träffa din man också. Tänk om din man, Karin, älskling. Ja, det är det. Det är därför det här grejer det. Ja, hur bad jag? Just det. Bara det kommentera. Och så. Och någon som gillar här med kanalen. Om det. Ja. Och ett till. Jättestudio-appen skvinda också. Så blir det att jag återkommer. Då kommer flera videor som kommer då. Ikväll, idag. Så kommer jag köra hårt om musikvideo på gång idag. Just det. Det är bra. Ja. Just det. Här bara över det är bara överaxning låtar för er. Det för er om allopa om era favoriter. Så det är bra. Sök på mig Timmys videokanal Sök Ola Sofia. Just det. Ja. Just det. Och jag har lovat min älskade, våran älskling, frun, Karin. Karin, hon vill ringdagen och ikväll grupp 1 också. Det är bra. Här ska jag använda gruppen i ettan då. Ja, det är bra. Jag bara så kan säga det. Ja. Ni vet, jag har helt rakat året tills jag åker nu på lördag Dalarna. Just det. Det är 20 veckor. Nej men bara en vecka. Då kommer jag hem då. Lördag till lördag, då kommer jag hem då. Ja, härifrån. Ja, just det. Vi hörs då. Jag passar på att gjuta nytta av kärleken nu. Bara för mig kärleken. Ni har ingen kärlek nu. Nej. Det är bara jag har kärleken och det är Karin nu. Ja, just det. Det är bra. Så nu har ni så kul med er. Det är bara det jag kan säga om första vloggen är måndag. Andra vloggen är tisdag. Just det. Nu kör vi. Ciao, puss.